järnbygdsdagar i Vilhelmina. Varje år, andra lördagen och söndagen i juli, strömmar folk till Köpingen för att vara med om Lappmarkens största folkfest. Vilhelmina ligger mycket vackert vid Volgsjön och omgivet av berg och skogar. De moderna byggnaderna dominerar, men mitt i Köpingen finns ännu kvar några längor av de gamla kyrkstugorna. Museum är nu den 100-åriga sockenstugan som ligger vid Storgatan. Hembygdsdagarna omfattar många programpunkter förutom krönikespel och allmogemusik. På idrottsplatsen tävlar de äldre i gamla kraft- och vighetsprov, medan de yngre ägnar sig åt moderna idrotter. Men den mest uppmärksammade händelsen är i alla fall bröllopet i gammal stil med spelmän i täten för brudföljet. Då genljuder Storgatan av Gärdebylåten som visserligen är från Rättvik, men som sedan första hembygdsdagarna för åtskilliga år sedan blivit den speciella brudmarschen. Vi lämnar för en stund brudpar och spelmän och de många hundratals skådelyssna och beger oss ut på en färd runt Vilhelmina socken. Detta område omfattar en stor del av den västerbottniska lappmarken. Ja, sockens yta är större än Halland och Blekinge tillsammans. Invånarantalet är mer blygsamt. Bara 10 000 människor bor i denna väldiga socken. Det är en vacker trakt, storslagen och idyllisk om vartannat. Byn Latikberg ligger högt och utkanten av höjdsträckningen Stöttingfjället. Men det hindrar inte att bonden även här kan glädja sig åt en god skörd. Nästan varje by har sin egen såg, inte stor, men fullt tillräcklig för sågning av virke till husbehov. Och den får ständig sysselsättning i denna skogrika trakt. De flesta jordbrukarna i socknen har om vintern skogsarbete som viktig biinkomst och vill absolut inte vara det förutan, men det är fel att tro att det är den främsta näringen för dessa trakter. Ångermanälven, en av vårt lands största älvar, rinner upp i Vilhelminafjällen och vi följer den motströms förbi några av dess många forsar. Den ensliga lilla byn Marsliden vid foten av Marsfjällets mäktiga massiv pågår slottarna för fullt. Isak, fjärde generationen till byns skapare, är för gammal för att hjälpa till med det ansträngande arbetet, men han ägnar sig åt sin egen skörd.
Han skär hö till skorna för att få de bästa strumpor som finns. Men innan gräset är användbart måste det bearbetas. Det slås, man skulle väl kunna säga häcklas. Sedan kammar Isak det omsorgsfullt och länge, för det måste vara mjukt och redigt för att vara behagligt att lägga i skorna. Men är man turist är det svårt att motstå det vackra vädret, och vi lämnar idyllen nere vid marschen och söker oss upp mot marschfjällstopparna. Från Marsfjällets högslätt kan man vandra till Grundfors vid Gikarsjön för att se hur makarna Vilks tillverkar och broderar med tenntråd. En urgammal konst som Andreas Vilks tack vare sitt brinnande intresse återupplivat sedan den varit praktiskt taget utdöd. Tennstången har klyvits och tennet dras genom hål i bitar av renhorn tills det blivit den allra tunnaste och finaste tråd. Det gäller att vara säker på handen för att tråden inte ska gå av. Därefter spinns den på vanlig björntråd och färdig är den ungefär 17 meter. Fru Vilks broderar i genuina mönster på bälten, barmkläden, väskor och mycket annat. Allt detta är tidsödande arbete som kräver skicklighet och god smak. Från de duktiga slöjdarna fortsätter vi mot norska gränsen och rastar ett tag hos lapptillsynsmannen Petrus Holmgren som på gamla dagar slagit sig ned i fjällägenheten vid Avarsön. Stugan ligger ensligt, men det är därför han har sökt sig hit tillsammans med familjen. För ensamheten och för att det är så vackert här. Uppe på Vardåfjället ligger Daningsjöarnas lappläger, ett stenkast från Norge. Under sommaren är renarna på högfjället och samerna har följt med enligt århundradens vana. Medan de äldre sysslar med vardagen vid kåtan kan pojkarna Stinnerbom inte gärna tänka sig att vara hemma. Och varför skulle det vara det förresten, när det finns oändligt mycket att uppleva på fjället? Så hjälper det till efter förmåga och leker om vartannat. Och när laxöringen rensats ligger det nära till hands att ge sig ut på nya strövtåg. Det finns så mycket att titta på. Till exempel en fjällvråk som byggt sitt bo i en björk skyddad för insyn mot alla, utom mot pojkarnas Stinnerbom. Och sen måste leklusten få utlopp igen. Och medan pappa sågar ved leker pojkarna renskiljning på världens vidaste lekplan. Till och med småpojkar kan behöva hämta andan ibland. Men av leken blir det allvar, och när det är en vecka senare renskiljning i sticken är det naturligtvis med.
Och det blir inte mindre roligt för att det hade regnat i flera dagar så att marken i rengärdan var som en enda lervälling. Medan de äldre vaktar renarna vandrar barnen till Välmes Mackekåtaskola vid Kultsjöns västspets. Nomadbarnen går numera i moderna skolor och Kåtaskolan har egentligen helt övergetts. Men lappbarn ska liksom andra barn gå sjunde skolår och på försök anordnades 1950 ett sådant med en undervisning som syftade till direkt kontakt med samernas eget liv. Självaste nomadskolinspektören Israel Rong undervisade bland annat i hur man bygger en kåta. Nästan varje dag gjordes utflykter för att studera växt- och djurliv. Där Sävnemarkälven rinner ut i Kultsjön har det bildats ett delta och på dess norra strand ligger Klimpfjäll uppklängd på en bergsluttning med flera mila vid utsikt över sjön. Några kilometer längre ned ligger gårdarna i Storvallen, slutmålet för turbåten från Saxnäs. I Storvallen bor Elis Holmgren. Han är en gammal fjällbonde och har slitit hårt i sina dagar med jordbruk och skogsarbete. Hans händer är garvade av veta och köld, snö och värme. Men det är ändå mjuka och möjliga nog för att han ska kunna bygga fioler med dem. Han är en äkta bygdespelman, oskolad och ovetande om musiktermer och kompositionsfinesser. Men han kan bygga sig en fiol och han kan spela gammellåtar, sånt som hans far och hans farfar lärt honom. Elis är känd som en omsorgsfull timmerman och när det gäller fiolen blir hans noggrannhet inte mindre. Och sedan han passat in greppbredet, kontrollerat lockets tjocklek, det måste hålla exakta mått överallt. Och sedan putsat och mätt och putsat igen så gör han en sista översyn. Noga, mycket noga. Och så provar han. Vi lämnar Elis och Storvallen och följer med turbåten ner mot Saxnäs. Första bryggan är Löberg.
Den långa båtfärden lider mot sitt slut. Sista milen har marschfjället följt oss troget och när vi kommer fram till Saxnäs tar vi en överblick över sjön. Trakten kring Malgomaj är känd för sin bördighet och det är sannolikt inga små skördar som varje år bärgas. Överhuvudtaget är socknen överskottsområde på mejeriprodukter, vilket kanske många har svårt att föreställa sig. Moderna maskiner har också tagits i jordbrukets tjänst. Efter skörden är det inte långt kvar till hösten. Alltjämt är grönskan djupgrön och mäktig, men det behövs bara ett par frostnätter för att färgerna ska skifta. Eli Eliasson ser ut som en verklig nyodlare och det är han också. Han har själv brutit sin mark i Mötingselberg som ligger djupt inne i skogen öster om Inlandsbanan. Sedan skörden var klar har han tillsammans med sina medhjälpare satt igång med att samla ihop tallrötter och stubbar och sen har de huggit ved i många dagar medan spånhyveln arbetar på materialet till Kärdalens underlag. Att bygga en kärdal sker på ett högst konstfärdigt sätt. Man börjar med att lägga en plåt i kärdalens centrum över hålet som kärran sen ska rinna ut genom via en ränna till tappstället. Spånen läggs noggrant i cirkel och sakta men säkert breder solfjädern ut sig. När hettan pressar ut kärran rinner den ner på detta underlag och mot centrum genom bottens lutning. Och så travas veden med samma omsorg. Det ligger sannoliken ett omfattande arbete bakom innan man lyckas få ihop material till en hel dal. Och sedan arbetar man dag efter dag. I 6 dagar har Eliasson och hans folk burit och lagt ut mängder av kärved och när kullen är klar täcks den omsorgsfullt med torv. En morgon medan det är ännu natt tänder man. Elden får ta sig men inte mer. Sedan täcker man ordentligt med torv så att inte hela allt ska stå i flammor. Kärran börjar rinna gyllenbrun och seg. Thank you.
En gång i tiden före industrialismens genombrott var käran vår kanske främsta exportvara. Numera är det mest i Västerbottens län den har någon betydelse. Dör ut gör väl aldrig kärbränningen, även om den för en undanskymd tillvaro. Fat på fat fylls och proppas igen. 42 tunnor kära gav denna dal. Upp i Mattsdal, som ligger vid foten av norra Gardfjället, har en sportfiskare dröjt sig kvar in i september. De fjällfarare som valt denna tid har sannoliken ingen anledning att ångra sig. Det är fjällens praktfullaste tid. Den gamla krokiga vägen mellan Dikanäs och Fettja och rätas och breddas för att bättre svara mot trafikens krav. Grävskopor och traktorer kompletteras av säkra fjällbor där de arbetar i skuggan från Borkafjällets 700 meter stupande brant. Men vägen ska fortsätta ännu längre in i fjället och kanske växer den en gång ut till en mellanriksväg. Det skulle innebära att många gårdar befrias ur sin isolering som särskilt höst och vår är påfrestande. Det finns gott om väglösa gårdar och byar i Norrland. Och Vilhelmina socken utgör inget undantag. Hösten är hjortonplockningens tid. Hjortonen är nyckfulla. Det är känsliga för regn och frost och dåliga somrar finns det kanske inga bär alls att plocka. Detta år fanns det emellertid bland annat vid Storbacken uppe på Daun och Tjocko. Ligger på sjöar och floder och i november kom snön på allvar. I timmerskogen är det fullt upp med arbete. Sista skildringen före färden ner till skogstrakterna pågår i sträng kyla vid Grönfjäll. Solen orkar knappt upp över horisonten. Detta är fjällbygdens midvinter. Men den riktiga vintern, snövintern, kommer i januari och februari. Hans Nilsson i Saxnäs har slut på höfodret i logen och måste ta hem mer från härsorna på myrarna. Han sätter trugor på hästen, för annars skulle den obarmhärtigt sjunka ned i den djupa snön.
liksom på alla andra håll i Norrland är det gott om skidtävlingar. Denna februarisöndag är det emellertid ett ovanligare slag av tävlingar. Det är samemästerskap i Vilhelmina. Samer från hela fjällkedjan har samlats för att mäta sina krafter i längdlopp och i renskötartävlingen som består av skidåkning, skjutning på vargmål och lassokastning. En sakkunnigare publik kan knappast tänkas när det gäller denna speciella idrottsgren som kräver säkert öga, behärskning och teknik. Men vi återvänder till fjällen med postbussen, avlägsna bygders outtröttliga länk med yttervärlden. Redan i februari inleds vintersäsongen för turisterna och den pågår ända till första veckorna i maj. Särskilt vid påsk myllrade jag skidlöpare i fjällregionerna, men man har börjat upptäcka att den tidiga vintern med det säkrare skidföret har sin stora fördel även om solen inte lyser så där våldsamt intensivt som i april och maj. Ju längre tiden lider mot våren, desto mer varierar föret och i maj åker man nästan helst om nätterna som redan då är dagsljusa och tar en triumferande revansch på midvinterns täta mörker. Och så griper våren helt initiativet. Blommorna kryper fram i snödrivans närhet och vårfloden sveper med sig vintern. När det är midsommar samlas samerna och fjällborna till kyrkhelg i Fatmomacke. Det kommer långväga ifrån och kan färdas i flera dagsmarscher i båt eller till fots. Vid en vik av Kullsjön i närheten av Ransaråns utlopp ligger den urgamla kapellplatsen. Marsfjällen har alltjämt snö på sig och på nätterna kan det vara bara någon grad varmt. Men dagen kan istället bjuda på både 25 och mera. Värmen och ljuset driver fram vårblommor och sommarblommor i nästan samma svep. Det är bara vid de fyra helgerna vid påsk, midsommar, i juli och september som Fatmomacke befolkas. Annars ligger platsen öde och stilla. Folklivet ökar snabbt och den nyss så stilla platsen har förvandlats till det livligaste samhälle. Någon marknad innebär naturligtvis inte kyrkhelgen, men den enklare kommersen finns ju alltid. Helgen ger ett kärt tillfälle för gamla och unga att träffas. Många bor isolerat och är inte bortskämda vare sig med grannar eller med besök. Nu är det midsommardag och snart ska det ringa samman till högmässa. Högt uppe i tornfönstret till det lilla kapellet står kyrkovaktmästaren. Kapellet är inte stort, det rymmer bara ett par hundra personer. Första kyrkan uppfördes redan i början av 1700-talet och den nuvarande blev färdig 1883. En gång i tiden hade prästen att färdas nästan ända nerifrån kusten på obanade stigar och där det fanns möjlighet på sjöarna. Nu finns det präst i Saxnäs och det är mycket enklare att komma hit även om vägen ännu inte dragits fram till kyrkplatsen. Midsommardagens högmässa omfattar ofta nattvard, bröllop och dop direkt efter gudstjänsten eller som idag begravning. På kvällen blir det aftonsång och under dagen brukar de frireligiösa ha sina friluftsmöten. Denna koncentration av kyrkliga ceremonier präglar Fatmomacke helgen. Thank you.
Högmässan är slut, men jordfästningen återstår. Begravningen ägde rum kanske för en månad sedan, men det är glest mellan helgerna och därför har jordfästningen fått vänta. Midsommarhelgen över. Deltagarna lämnar Fatmomacke. Samerna för att återvända till renarna uppe på fjället. Den andra befolkningen för att ta itu med arbetet på åker och äng. Kyrkplatsen ligger åter röd och stilla. Kåtorna och stugorna är låsta. Tornluckorna har stängts. Och flaggan på kyrkbacken har halats. Vattnen går ännu överfulla, men värmen smälter snön fort och så är fjällsommaren här med sin blomsterprakt. Genom tiden i Vilhelmina socken är slut och vi återvänder till bygdebröllopet i Vilhelmina. Utanför kyrkan står Jon-Erik Öst med sina spelmän och brudparet kommer ut.